Här har vi i Algodoo gjort en mycket förenklad modell av en skateboardåkare som åker i en U-ramp. Skateboardåkaren är bara den här kulan och kulan har gett noll friktion och noll luftmotstånd och den är ganska studsig. Den här kulan kommer då att ha en hög lägesenergi i den här punkten och lägesenergin kommer att omvandlas till rörelseenergi här längst ner. Och sen omvandlas igen till lägesenergi här uppe. Så kommer kulan åka fram och tillbaka i den här U-rampen. Och vi ska då i den här plotten ska vi titta på rörelseenergi och lägesenergi eller potentiell energi som det heter. Och summan av energi. Nu ser vi vad som händer här. Kulan rullar. Jag stoppar simuleringen så vi kan se att den potentiella energin startar här på en hög nivå. Potentiell energin sjunker ner mot botten i rampen här till sitt minsta värde, men då är istället rörelseenergin på max. Och så växlar det så här mellan lägesenergi och rörelseenergi. Här har vi den lägsta rörelseenergin igen för att lägesenergin är som högst. Jag slår på igen så ni kan se ytterligare lite av detta. Man märker också att kulan faktiskt börjar studsa lite fram och tillbaka här. Men eftersom det är elastiska stötar så påverkar det inte energiomvandlingen i någon större utsträckning. Och kulan kommer att sluta med det här dumma studsandet efter ett tag. Här är någonting i Algodoo som jag inte har koll på varför jag ändå har förluster. Ni kan se här att den totala energin går ner här. Den blå linjen visar summan av de här två energierna som minskar. Men det jag ville visa här var att lägesenergi omvandlas till rörelseenergi och rörelseenergin omvandlas tillbaka till lägesenergi.